Älskar du att vandra i den orörda svenska naturen i din egen takt? Men har du ingen lust att tälta eller släpa på en tung ryggsäck? Då är detta fantastiska vandringspaket i Sörmland verkligen något för dig. Bara en timmes bilresa från Stockholm och även tillgänglig med kollektivtrafik börjar ditt äventyr. Du vandrar i 5 dagar från den ena unika boendet till den andra, medan du njuter av den storslagna och välmarkerade Sörmlandsleden. Det enda du behöver tänka på är: var ska vi äta vår matsäck idag? Dina väskor transporteras mellan boendena. Dina måltider är färdiga eller tillagade åt dig och även matsäcken är ordnad. Du börjar i den pittoreska lilla staden Trosa, där du övernattar i ett mysigt B&B. Nästa dag börjar din vandring på riktigt, mot ett magiskt glampingtält vid vattnet, självklart med bastu. Därefter vandrar du vidare till ett gammalt bryggeri vid ett slott. Och på den sista dagen leder stigen dig till en liten hamn där du hämtas med båt för att åka till ön Säve. Du går mellan 6 och 20 kilometer per dag. Vill du veta mer? Kontakta oss eller din reseagent och boka ditt oförglömliga vandringsäventyr på hemmaplan.